Meral. Meral, hur var det i Argentina sa du nu igen? Jag kan säga så här, i Argentina jag har varit på så många tv-serier. Jag har ändå varit i branschen i 11 år. Och det här programmet, kan jag säga, med handen på hjärtat, Angela Morrow, var det roligaste jag någonsin har gjort. Samt skrämmande. Men det tror jag ska man träffa underbara människor. Eddie Rafa och Rafa, som jag dock trodde var de största flickorna i hela världen. Va? Trodde du? Ja. Jag trodde de var jättedryga. Vart ni livrädda? För jag vet att man är 101 ways to leave a game show. Livrädda? Jag fick åka ambulans med syrgas. Chocktillstånd? För jag har med traumatisk chock. En annan deltagare bajsade på sig. Vem då? Allvarligt talat. Vem då? Säg vem det var. Jag kan säga. Jo! Säg då! Ja, säg. Han från Kungen och från Tulesand, Jocke var ju bajsad på sig. Nej! Oh my god! Han kille kissade på sig. Vem var det? Han är inte känd, skit honom. Fan vad kul! Det ska bli sjukt kul att se! Det ska bli skitkul! Ja.